Det ska jag se till att göra. Och idag så gör jag det i din hemstad, Rickard. Nämligen Växjö! Tjena! Någon av dessa herrar heter Jens, tänker jag. Ja, det är du. Hej, Ale. Ah, kul att se dig. Hej. Ska vi se hur mycket det blir då? Varsågod och dra. Du har fler lotter. 75 000 till drygt. Och totalt, Jens, vinner du drygt 227 000 kronor. Kanon. Grattis. Tack så jättemycket. Det var knåligt. Nej. Det kommer bli en utlandssemester med min sambo och son. Grattis. Tack. Jag har inte riktigt landat ännu. Jag känner mig fortfarande rätt knäsvag. Hallå, hallå! Vad fan är detta? Är det Anneli det här? Ja, det är Anneli det här såklart. Vad vill du göra för lite extra pengar nu då? En tatuering kanske? Oh! Det var ju ett lite mer otippat svar. Mm. Okej. Det var en bra grej. Ja, för, ja, det kan du säkert vara. Ja. Du kanske beror lite på vad du ska tatuera. Det kanske blir större då ju. Det vet man ju inte. Exakt! Ska vi se efter hur mycket du vinner? 75 759 spänn. Wow, ja, det blir ju mer än en tatuering då ju. Det blir en jättestor tatuering. Ja, det blir det verkligen. Ja, otroligt stor. Det blir en resa med, det lovar jag. Åh, oh, vad trevligt. Yes. Ja. Grattis! Tack, tack. Nu har det blivit dags att överraska Sören. Han ska få både bil och pengar. Tjena, Sören. Får jag komma in? Gärna. Ja, men... Har du någon gång när du tittar på programmet tänkt så här, varför kommer de aldrig hem till mig och knackar på? Ja. Ja. Det är klart då. Du vet ju inte hur mycket du vinner ändå, men vad känner du att du skulle behöva göra eller vilja göra? Det finns väl alltid något man kan hitta på. Jag har ju tre barn. Mm. Barnbarn. Ska vi se efter hur mycket du vinner? Och på din första check så står det 75 759 spänn. Du, där har vi ytterligare 75 000, drygt 221 000 kronor. Oh. Grattis! Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. När jag drog checken. Man bara ser ju siffrorna radas upp liksom. Och häftigt. Jag tog med en liten present för jag vet att du är lite bilintresserad. Oh, ja. Tog upp en minibil först här och då misstänkte jag att det kommer en riktig bil här. Den här förslår ju ingenting, därför tog jag med mig en riktig. Du har nämligen vunnit en ny Volvo V90 D3 värd 395 800 kronor. Oh. Oj, oj, oj. Yes! Oj, oj, oj. Ja, det står grattis på den till och med. Det gör det. Ja, den är din. Grattis. Hej då! Hej då, hej då. Ja, men sista där. Det var allt härifrån Växjö. Tillbaka till dig, Sjöberg.